Vi tar väl och sätter igång med det här med att göra lite spel. För att göra det där så är det ju en del program som vi behöver använda oss av. Så vi behöver installera lite saker till att börja med. Till att starta upp det hela så behöver vi programmet Audacity. Audacity använder vi för att redigera ljud med. Surfa till audacityteam.org och tryck på download-länken och ladda ner för den plattform som du använder. Installera det där och när du är klar så fortsätter vi med nästa program. GIMP, Gnu Image Manipulation Program som är ett Väldigt trevligt grafikprogram som jag kommer att köra i kursen här. Om du är så att du har Photoshop och är bekväm med Photoshop så använd såklart Photoshop istället. Men annars så är det GIMP som jag använder genom den här kursen. Vidare så behöver vi Blender för att göra en del 3D-objekt och så vidare. Så Ladda gärna hem och installera även Blender så du har det där programmet nära till hands också. Slutligen så ska vi till Unity och ladda hem Unity. Men vi avvaktar lite med det där. För vi börjar med att titta på hur Audacity ser ut som vi kan redigera ljud med när vi väl har installerat det. På det här sättet så ser Audacity ut och vi har ett fönster här med ljudströmmen som vi har för tillfället. Vi kan om vi vill markera en bit på slutet här och exempelvis säga Fade Out på det där så ser vi att ljudvolymerna har fadeats ut. Vi kan göra all redigering av ljud i Audacity. Så Audice City är bra att ha. Nästa bra att ha-program är GIMP. Gnu Image Manipulation Program är ett fritt och mycket kompetent grafikhanteringsprogram som vi kommer att köra i den här kursen. Som sagt, om det är så att ni är bekanta med något annat grafikprogram så kör på det. I GIMP så fungerar det på det sättet att vi har verktygsmenyer på ett liknande sätt som vi är vana vid från ett annat grafikprogram och eh, vi kan alltid högerklicka i bilden för att komma åt alla saker som vi kan göra med bilden. Vi kan lägga på olika filter, olika blurfilter. Vi kan eh, välja att ta våran bild och göra den till gråskaleläge och mycket annat. Så de flesta menyerna kommer vi åt ifrån att högerklicka på bilden. Det är det klart snabbaste sättet i alla fall att hantera bilder i GIMP. Nästa program som vi behöver är programmet Blender. Just nu är det Blender 279B som är ute. 2.8 kommer snart också med en del förbättringar, men inte så mycket förbättringar för det vi behöver det till. De förbättringarna som kommer att komma rör framför allt saker och ting som har med hur den Raytracar bilden, hur den kastar skuggor och beräknar ljuspunkter och sådär, Det behöver vi inte. GIMP. Vi tar bort kuben vi har att börja med. Och så tar vi och lägger till exempelvis våran Monkey. Eh, Monkey, Susanne, ser ut på det här sättet. Vi kan trycka på Smooth för att få en jämnare yta. Vi kan hålla inne mittemusknappen för att scrolla runt och titta på den här. Vi kan gå in i Edit-läge och välja ut några faces, eller några vertices, och ändra de här verticesarna. En vörtis, flera verticesar. Vi kan göra lite större ögonlober i alla fall på den ena sidan här. Och så går vi... tar den där också. Då kan vi gå ut i objektläget igen och titta och se att eh, ena ögat verkar vara större. Så på det här sättet så kan vi då använda oss av Blender för att göra Eh, lite modeller och sånt där. Det kan vara rekommenderbart att använda Blender för att göra även eh, en kul plan till den första inlämningen här. Nästa program som vi behöver är Visual Studio Code. Visual Studio Code är kodmiljön som vi kommer att använda oss av i den här kursen. Vi kommer att titta på det här lite senare, för när vi installerar Unity så föredrar Unity eller den rekommenderar en annan kodmiljö, men jag tycker definitivt att Visual Studio Code räcker gott för det vi behöver göra här. Stora Visual Studio är en ganska rejäl klump som du faktiskt inte behöver installera. Men för att få Visual Studio Code att fungera ihop med Unity på ett så bra sätt som möjligt så är det några stycken extensions som vi behöver. Extensions är saker som förändrar, förbättrar och lägger till funktionalitet till Visual Studio Code. De fyra stycken som vi behöver är till att börja med C-sharp-stöd. Så vi söker efter C-sharp och trycker på inte C++, förlåt mig. C-sharp, den vill vi ha. Vi vill utöver C-sharp ha Unity Tools. Så vi söker efter Unity Tools och hittar den där. Vi vill ha Unity Code Snippets. Så vi söker på Unity Code. Snippets. Lägger till den där. Och sista som vi behöver är Debugger. For Unity. Så vi söker även fram Debugger for Unity och eh, hittar den här. Vi tar nu och eh, startar om vår Visual Studio Code och ser att vi har Ja, den där skulle vi faktiskt inte ha. Den tar jag avinstallerar igen. Reload to deactivate. Vi ser nu att vi har C-sharp, Debugger for Unity, Unity Code Snippets och Unity Tools installerade. Det är de fyra pluginsen som gör att vi kan hantera Unity på ett väldigt, väldigt bra sätt ihop med vår kodmiljö. Det är de fyra pluginsen som ger bryggan mellan Unity och vår kodmiljö, för vi kommer faktiskt att spendera lite tid i kodmiljön. När man lägger till de här pluginsen som ni ser i rutan här så är det en del andra saker också som, som behövs. Men nu kommer vi fram till den stora pucken som vi ska använda oss av i kursen Unity. Unity är ett program som man gör spel i. Vi surfar till unity 3 dcom och trycker på Get Unity. Väl där så ser vi att det finns några olika varianter av Unity. Vi har framför allt Unity Pro och Unity Plus. De är ungefär de samma. Det är lite saker som tillkommer i Pro. De, de varianterna kostar 125 eller 25 dollar i månaden. I den här kursen ska vi använda Unity Personal, så Try Personal är den länken som vi ska trycka på. Kan vi dock säga det att skillnaden mellan Pro och Personal versionerna utav Unity är framför allt det att alla spel som är skapade med Unity Personal kommer att ha en splash screen i början på spelet som visas upp ett par sekunder. För kursens skull så är det naturligtvis ingenting som vi behöver att bry oss om. En annan fördel med provversionen är att du kan få mörkt gränssnitt i programmet. Det är jättetrevligt faktiskt, men vi kör personal i den här kursen. Det kan även nämnas det att en del objekt får snyggare skuggor och så vidare i provversionen. Men för att säga det viktigaste då om det här. Personalversionen innehåller exakt samma funktionalitet som provversionen gör. Det kan vara så att skuggorna blir lite vackrare om man har provversionen och du slipper den här splash-screenen i början. Men för allt som vi ska göra i kursen så räcker Personal definitivt till. Vi behöver absolut inte betala några pengar för att använda Unity i den här kursen. Skulle det vara så att du tycker att spelutveckling verkar vara kul och du vill fortsätta med spelutveckling. Du kanske startar ett företag som tillverkar spel. Du kanske till och med går över den här gränsen på 100 1000 dollar per år i inkomster på det du gör, då ska du också använda provationen. Men så länge du inte blir rik på dina kreationer och så länge du accepterar att inte ha det mörka gränssnittet så är det Unity Personal som vi kör på. Trycka på Try personal för att ladda hem den. Accept terms och download installer for. Unity finns både för Windows och den finns för Mac. Nu sitter jag på en Mac på jobbet så MacOS X kommer den att rekommendera här. Så vi trycker på den länken och det vi gör är att vi laddar hem en liten installer. Trycker på den här installern för att installera Unity. Vi får upp en så kallad Download Assistant om vi klickar på den där så får vi då upp de komponenterna som ingår i Unity-paketet. Om ett litet ögonblick i alla fall. Där kommer den igång. Sådär. Vi trycker på Fortsätt och Fortsätt och kommer fram till den här rutan. Här ser vi då att med den här installationen så kommer vi att installera Unity 2018 Unity kommer i nya versioner flera gånger om året, så när du installerar det här så är det mycket troligt att det är någon annan siffra här uppe. Eh, vilken version som vi kör på ska inte spela någon större roll. Men bara så att ni är med på att nya versioner av Unity kommer då och då. Men det tillför liksom inte någon stor skillnad för det mesta. Det, de sakerna som tillkommer är mindre saker som tillkommer så att säga. Saker och ting som blir bättre och bättre. Det är inte jätteofta det tillkommer stora nya saker. Jag kan väl tänka mig att förr Unity började med den här nya versionsnummerbeteckningen, så version 4.3 av Unity den tillförde att vi kunde använda 2D på ett mer naturligt sätt. Sen är det inga jätteenorma grejer faktiskt som, som tillkommer. Under ytan och bakom ytan är det mycket saker som händer och mycket nya saker som kommer till, men var inte rädda för att versionsnumret kanske inte är precis detsamma. Den vill vi installera. Vi vill installera dokumentationen såklart. Den här rutan, Visual Studio for Mac eller Visual Studio for Windows, är förklickad troligen när du tittar på det här. Jag väljer dock att inte installera Visual Studio for Mac, så vi installerar inte någon Visual Studio. Vi löser det på annat sätt senare. Vi slipper installera den här enorma klumpen som tynger ner datorn. Tycker du däremot om att arbeta i Visual Studio? Du kanske har gjort det förut och tycker att det är ett bra program? Så klicka i den där så får du även Visual Studio för Windows eller Mac installerat. Du väljer själv. Här väljer vi dessutom vad det är för externa bildkällor eller bildmål som vi vill ha. Vill jag till exempel göra Android-spel så klickar vi i den här och ger programmet stöd för att kunna hantera det här med att mata ut filer för androider. Vill jag köra det för iOS så klickar jag, ut, klickar jag i den. Vill jag köra det för TVOS, för Linux, för Macar och så vidare, och så vidare, så klickar jag i den här. Så jag väljer de sakerna jag vill installera. I de absolut flesta fall så räcker det med Unity och dokumentationen. Så det är det jag rekommenderar. När man trycker på Continue så kommer installationen att fortgå. Och eh, vad det lider så är installationen av programvaran färdig. Det tar en liten stund att göra det här. Så du trycker på Continue. Jag har redan installerat Unity, så jag trycker på Back-knappen istället. Unity är nu installerat. Jag hoppas att ni har tagit en liten paus för att eh, installera de här programvarorna. Jag rekommenderar starkt att du pausar om du inte redan har gjort det och installerar programvarorna. För nu ska vi då titta lite grann på hur det ser ut. När vi startar Unity möts vi av den här skärmen. <kör> tar Och signar ut mig för tillfället. Första gången du startar Unity så ser det ut på det här sättet. Om du inte har ett Unity-konto, vilket du troligen inte har, så klickar du på knappen “Create one” för att skapa dig ett konto. Där fyller du i e-postadress och lösenord som du vill använda för att komma in i Unity. Klickar i en bockruta eller två här nere och sen så har du då skapat dig ett konto. Jag har redan ett konto, hör och häpna, på Unity, så jag tar och loggar in med mina uppgifter här. Det som händer är att vi i den här listan ser de senaste projekten som jag har jobbat med. Jag kan trycka på learn-knappen här för att se lite filmer och ladda hem lite exempel på olika objekt, olika tutorials och så vidare. Så jag kan då ladda hem 3D GameKit eller Rollerball eller Spaceshooter-exemplen här. Allt det här är väldigt trevligt gjort och de som gör Unity lägger mycket energi på att dokumentation och tutorials ska vara så bra som möjligt. Om jag vill skapa mig ett nytt projekt så trycker jag på new-knappen. Jag väljer vad projektet ska heta. Jag väljer var jag vill spara det. Man skulle kunna spara det naturligtvis var som helst. Jag väljer i de flesta fallen faktiskt att spara filerna på antingen OneDrive eller på Dropbox så att jag har alla filerna på ett ställe där jag lätt kan komma åt dem oavsett var någonstans jag är. Det finns olika templates som man kan välja. Den absolut vanligaste är 3D-templaten, den enkla 3D-templaten. Det är den vi kommer att göra de flesta sakerna i. Eh, sen finns det en ruta här som heter Add Asset Package. Vi kommer att se senare att man inifrån Unity kan komma åt alla assets och så vidare. Men man kan även komma åt de som man tidigare har laddat ner. Så om vi trycker på Add Asset Package så ser vi här att vi kan då ladda ner några saker som jag har använt tidigare här. Standard asset är en sån här vanlig katalog som man kan ladda ner innehållande många utav de här standardiserade vanliga prylarna. Jag vill inte ha några utav de här sakerna. Jag har dessutom gjort egna assets, så ni behöver inte ladda ner den här standard assets om ni inte verkligen vill det. Standard assets är en ganska rejäl nedladdning på ett par gig ungefär tror jag den är. Jag har gjort betydligt mindre och smidigare versioner av det här som vi kan använda oss av. Om jag vill använda mig av Google Analytics så kan jag slå på och stänga av det här nere. Jag vill inte använda mig av Google Analytics. Så på det sättet så kan vi då göra ett nytt projekt i Unity. Om vi hoppar tillbaka till Unitys webbsida så vill jag rekommendera några saker. Så för att tillbaka till Unity-sidan. På Unitys webbsida så finns det några knappar här uppe. Jag vill definitivt slå ett slag för learn när vi ändå är här. Learn-knappen är en fantastiskt bra resurs som kommer att använda jättemycket genom kursens gång. Under learn och tutorials exempelvis så finns det då massvis med olika tutorials hur man gör olika spel. Här kan vi se tutorial för hur man gör ett roll spel. Vi kan se tutorials för hur man gör en space shooter och så vidare. Det här är väldigt, väldigt bra grejer. Om vi trycker på Space Shooter Tutorial till exempel så ser vi här att vi kan då ladda ner alla assets som finns till det här. Vi kan titta på alla filmer, hur vi gör för att skapa det här projektet. Om vi trycker på knapparna här så får vi igång en liten film som visar hur Unity-gänget själva gör det här spelet. Så den är väldigt, väldigt bra. Sen skulle jag dessutom vilja slå ett slag för live sessions. Live sessions är samlingar där olika Unity-artister gör saker live med Unity. Också väldigt, väldigt smart sätt. Vi kan då se att Nästa event som kommer är den här dagen. Vi kan se en lista på alla tidigare event som har varit. Vi kan söka i den här listan och få upp alla projekt som de har gjort live-träning på. Om vi hoppar tillbaka till vår Unity så har vi även dokumentationen för Unity här. Och vad det gäller dokumentationen så kan vi då se exempelvis hur Audio-komponenten fungeras. Vi kan läsa oss till hur allting vad det gäller ljudet hanteras på den här. Dels kan vi se lite runt i hela och sen så kan vi kanske framför allt titta på Scripting api runt det här. Om vi undrar till exempel hur Unity... Ska vi ta något exempel? Animations, Classes animator state. Hur fungerar den där? Ja, då kan vi då läsa precis vad som den här klassen innehåller och precis hur man jobbar med den här klassen. Ofta så finns det då kodexempel och så vidare också. Det finns andra resurser också. Unity3dstudent.com är ett ytterligare bra ställe där man kan lära sig mer om Unity. Så tillsammans med Unity så följer en hel del olika projekt och en hel del olika webbsidor och mycket annat smått och gott som är väldigt bra. Sen kan jag definitivt naturligtvis rekommendera Youtube. På Youtube så finns det väldigt mycket väldigt duktigt folk som gör saker i Unity, så det kan man definitivt prova på. Men så där ser i alla fall en intro till det hela ut. Så om ni inte har gjort det hittills, Order City, GIMP, Blender, Visual Studio Code, och Unity är de saker som vi behöver för att tuta igång den här kursen. Som ni vet, inget av programvarorna som vi använder oss av kommer med någon slags kostnad. Jag har varit jättenoga med att se till att vi har antingen fria eller gratisprogram som vi använder oss av i den här kursen. Så med det så tar vi väl och eh, sätter igång att installera massor med olika saker och skapa och aktivera vårat Unity-konto.